Nu ska vi prata om mattrender istället. Mattrenderna 2012, och då säger jag välkommen hit till Marie Söderqvist som är vd för Livsmedelsföretagen. Tack så mycket. Och du har tagit med dig massor med trendig mat. Ja, eller trendig. Jag har tagit med mig exempel på saker som har skett under 2012. Ja. Man kan se en väldigt tydlig förändring. Eller något som har slagit igenom. Jag tänkte, då börjar jag bakifrån sådär som man ska göra. Men liksom får jag bara fråga först, hur kommer det sig att vi svenskar är så intresserade av mat? Vi är ju nästan helt galna. Det går ju stort sett bara matprogram på tv. Ja, och sen ger vi ut mest kokböcker i hela världen. Sen är ju för sig kokböcker en av de minst lästa böckerna. Vi älskar liksom allting runt omkring mat. Men vi är faktiskt fortfarande lite snåljåpa när det gäller att köpa maten. Vi betalar mindre för maten än vad många andra gör i andra länder runt om i Europa. Så vi är liksom fascinerade av allt runt omkring. Ja. Snygga kök, snygga kokböcker, bra tv-program. Men sen får det gärna vara billigt när vi väl köper mat. Matlagningen är, ja, i sig är inte så himla noga. Nej, precis. Eller matlagningen är lite noga, men liksom så här, själva råvaran kan man fuska lite med då, tycker vi svenskar. Egentligen borde det vara tvärtom. Ja, det tycker jag också. Jag tror på det. Jättebra råvaror och sen kan man slänga ihop det snabbt. Precis. Berätta lite grann vad du har med dig då. Ja, du har ju massor. Börja bakifrån. Då börjar jag bakifrån. Ja, då skulle jag börja säga hamburgaren. Det är en topplista. Ja, det här är 10 topplista skulle jag vilja säga. 2012s mat. Det vi har sett slagit igenom under 2012. Det vad som har hänt när det gäller mat. Och då skulle jag vilja säga, då slår jag ett slag för hamburgaren som har gått från att vara ful till att verkligen bli fin. Alla äter hamburgare överallt hela tiden. Och man kan dessutom nu mer köpa såna här liksom fuskgrejer så att man får smaken av hamburgare. Och Max har varit med och tagit fram ett hamburgerbröd så att man kan liksom gå in i butiken och bara köpa väldigt gott hamburgare. Det här är farligt gott kan jag säga, hamburgerbröd. Det är otroligt gott. Och det ska gärna vara lite konstiga hamburgare också. Ja, nu hoppar du faktiskt till en trend som jag tänkte ta lite längre fram. Okej, då sparar vi det. Men det skulle jag säga, hamburgaren har kommit jättestort. Ja. Sen, det här är en äkta surdeg från ett litet bageri. Ja, men surdeg var ju något sånt här som hipsters på Södermalm höll på med för några år sedan. Nu äter alla surdegsbröd överallt. Och det har ju också gjort att de här liksom hantverksbrödet, småbagerierna, har startat igen och liksom säljer då surdegsbröd som vi faktiskt är beredda att betala lite mer för. Och det är fantastiskt gott. Förmodligen också mycket hälsosammare. Om man vill leva länge så tror jag man ska satsa på surdegsbröd. Bra tips. Ja. Sen, den mörka chokladen. Nu är vi inne på hälsa igen. Om man då vill synda så kan man göra det liksom med lite så här hälsotouch. Från att det har varit då något som liksom fina damer kanske på Östermalm har suttit och knopprat i sig lite mörk choklad, så har alla börjat äta mörk choklad. Och jag tycker det här är de tydligaste exemplet. Aladdin-asken är en av de mest sålda så här chokladaskerna. Ja. Det här är nu den mörka collection av Aladdin-asken, så att chokladen är mörkare. För du vet, när jag var liten, då ville man ha den där gula asken. Där det bara var ljusa choklad. Det bara var ljus, ja. Och nu vill man ha det mörka. Och alla äter mörk choklad. Även barn gillar mörk choklad nu för tiden. Även barn gillar mörk choklad. Och det här är faktiskt en revolution i de svenska smaklökarna. Vi har gått från att vara ett ljus chokladfolk till att bli ett mörkt chokladfolk på liksom bara några år. Det känns lite finare. Ja, och lite hälsosammare tror jag faktiskt också. Sen då är vi inne på det konstiga smakblandningar. Mm. Här har vi kebabchips. Liksom, det är en ganska intressant blandning. Uff. Ja, här har vi då en sill med apelsin och honung, så här typisk konstig blandning. Här har vi en yoghurt som då är mascarpone och citron i. Marängsmakande ballerinakex. Alltså det här får man inte smaka någonting. Det där kan jag tänka mig. Jo, du kan absolut få provsmaka. Jag har smakat den och även den här yoghurten och det låter konstigt men det är jättegott. Men det här har vi blivit helt besatta av. Det är en jättestor trend liksom, konstiga smaker, det är precis allting, men liksom så här, istället för att välja så slänger man ihop allt. Liksom, man väljer inte mellan chipspåsen och kebaben utan man tar en kebabsmakande chipspåse. Men hur kommer man på alla de här smakerna? Det är faktiskt ett av de roligaste jobben tror jag i livsmedelsindustrin. Det är att jobba med smakutveckling. Alla stora svenska företag har folk som just har väldigt bra smaklökar och som testar, experimenterar och kommer på nya saker. De provar sig fram helt enkelt. Ja. Sen ska vi se här. Jo, lakriset. Det här var väldigt många svenskar som svävade i total ovisshet om vad som höll på att hända. EU höll på att förbjuda lakriset. Men i oktober så lyckades de nordiska länderna rädda lakriset undan ett EU-förbud. Åh herregud, tack exakt, och lov. Exakt, annars hade det blivit totalförbud. Och det här är ju, alltså vi svenskar äter bland de länder som äter mest lakris i världen. Man kan säga att det går en sorts lakrisbält över Sverige, Finland, några av de baltiska länderna ner till Holland. Vi äter lakris. Resten av världen fattar inte lakrisens goda smak.
Jag vet faktiskt inte riktigt varför vi gillar den här. Och framförallt då att vi liksom slänger så här lakritssås på liksom söt glass. Det är för en italienare lätt obegriplig smart Men att sockra popcorn, det är obegripligt för oss för också. Svensk, andra exakt. Sen ska vi se vad som kommer. Jo, öl. Sverige har gått från att vara en, kan man väl säga, nästan u-landsnation när det gäller öl till att bara fullständigt explodera av intresse när det gäller öl. Det finns liksom mikrobryggerier i varenda liten källare, varenda litet garage. Och det här är då, det här är en sån här ballflaska. Det är liksom ett bryggeri i Göteborg. De gör roliga etiketter och sådär. Och de är väldigt populära. Snyggt. Dugge, snygga etiketter. Det här är då motsatsen, kan man väl säga, till liksom en sån här litet garage någonstans. Det här är Christer Gardell, den finansmannen som tyckte det var kul med öl. Och dessutom tyckte, hängde på en annan trend som är det här med low carb. Mm. Hur man kan göra low carb, alltså lite kolhydrater i ölen. Ja, men det låter ju som en dröm. Exakt. Du kan dricka dem helt okunnigt. Ja, precis. Och samma sak här. De stora bryggerierna gör liksom flaskor som känns som de kommer från mindre bryggerier och så. Men det ölintresset och liksom utbudet på öl har fullständigt exploderat i Sverige. Sen är det något sötningsmedel som du har också. Ja. Stevia, ja. Ska man uttala det, va? Stevia. Stevia. Mm. Ja, det här är faktiskt ett. Jag kunde inte komma på vilken som skulle vara etta och tvåa. Så jag slog liksom ihop två saker som jag tror är de stora trenderna. Det ena är stevia som är det nya sötningsmedlet. Det blev accepterat i EU förra året. Och man kan köpa ketchup nu mer som då barnen kan vräka på makaronerna utan man behöver ha dåligt samvete. Är det så här det ser ut? Nej, ja, det här är bara ren stevia. Mm. Det här är då stevia i. Det betyder att allt socker är borta. Alla kalorier från socker och allt dålig påverkan på tänderna är borta. Så att om dina barn slänger på stevia ketchup så behöver du inte ha dåligt samvete för att de får i sig massa socker. Men smakar det lika gott? Ja. Godare skulle jag vilja säga. Så att det här forskas jättemycket på. Så att jag tror att vi kommer att se en explosion av stevia-produkter. Och det är då en planta som har vuxit i Sydamerika som man utvinner stevia ifrån. Och sen skulle jag vilja säga... Ja, vi hinner med. Ja, vi hinner med. Vad bra. Sista. Men nu hoppade jag över här några stycken. Rapsgrisen. Det är, skulle jag säga, det är räddningen för den svenska grisindustrin. Det är alltså svenska grisar som har fått äta svensk raps. De har också blivit så kinkiga så att de äter inget annat än kallpressad lax, eller raps längre. Och man kan köpa, årets skinka var ju då rapsgrisskinka. Man kan köpa då rapsgrisfalukorv, man kan köpa rapsgrisrebenspjäll som jag har med mig där. Man kan köpa allting. Det är godare och det är hälsosammare. Vad spännande. Då har vi säkert mycket spännande att se fram emot 2013 också. Mm. Tack snälla Marie för att du kom hit och visade oss trenderna för 2012. Vi får väl ta en annan gång och titta på trenderna för 2013.